Det här är januari månad, sista hockeylördag, och vi bjuder på spänning i både botten och toppen. Vi börjar längst ner i ångesten och en blytung match mellan Modo och Malmö. Savignon, Fredrik Händemark ute i första nedsläpp i eftermiddagshockey från Övik Ångermanland när Modo tar emot Malmö alltså. Dickinson myta släpper också vidare. Rubins ner på djupet för Woods. Det rör man sig också fint på skottläget. Mikael Ågård. Ja, där rullar de upp bra. Det första fina anfallet från Modo. Ja, men verkligen. Vilket fint spel. Det sker platsskifte. Vi har till och med rundblad på borte som kommer ner. Jättefin när man... Studsen, eller klubban där, håller på att ställa till det. Vilken hockey just nu. Pajuniemi då. In sig fast. Nästa läge. Oj, och då kommer det en utvisning. Och det är straff för Malmö. Det där var Hawaii-hockey, du. Skoja inte, det vände fram och tillbaka. Det var fina lägen för respektive gäng. Här kommer Lauri Pajuniemi. Han avgjorde på straff senast för bonuspoängen då. Mot Lasse Lehtinen. Han skjuter i samma kryss som sist. Det var stängt. Spel igen av den här enheten och det är nära på Woods den här gången. Werner har antagit duellen för målvakterna den här eftermiddagen. Det är tydligt det. Oss också. Läget är tur. Modo till 1-0. Theodor Ninivasch öppnar målskyttet den här eftermiddagen. Dragning där kan bli 2 mot 1. Södergran är det som finns med. Samporanta trycker i gasen. Södergran vid bortre. Släpper över ribban. Och upp i skyddsnätet. Och så nära målskytten. Det blir Bernhardt och styrning i returen! Vilket... Vad hände? Vad tog den vägen? Räddar Ryan den? Ah, det är bättre tusan. Vi sitter i fel vinkel för att se vad som händer. Men oj, vad nära 2-0. Ja, det måste vi titta på här igen. Fin blick av Bernhardt som verkligen går för klubban här på bortre. Ågård jobbar hårt, intensivt arbete. Som vi står för 100 mål i Modo-tröjan. Här har skottet utifrån. Det är in i mål! Det är 2-0 för Modo! Då är det Josh Dickinson på den där returen. Ivarsson. Den ändå så blir det irritation därefter. Robin Alvarez. Det är kvar på en center i Örebro. Det här som vänder upp rumpan till. Oj. Och det kommer reduceringen! Precis från just Carl Persson. Ja. Såg du placeringen när han placerar tårna åt fel håll? De är inte mot målet utan på mannen. Lasse kliver fram och det är mål! Det är utjämnat! Lassen till 2-2, eller touchar någon på väg fram? Är det Persson igen? Ja, det ser ut som att det är en touch i slottet. Modo hade 2-0. Jättekritiskt läge. Alvarez, Rostad. Rostad med skottet, läkten är klara trots mycket trafik där framför. Ja, oj vad starkare de är nu Malmö. Försöka köksvägen där. Carl Persson, det är klart samma väg som senast. Färjestad gjorde mål på Legacy. Med ryggen åt fel håll, han väger alldeles för lätt upp. Ja, slarvigt spelat av Malmö gör det här läget. Dickinson spelar över och då missar han pucken. Eller var det klubban där och lyfte? Jätteläge i vilket fall. För Woods. Tror jag där och stör i sista sekund. Rätt i famnen på Sallinen som bara låser. En veteran finländare. Oj, vilket misstag i mitten. Vad är det här för läge? Pajuniemi! Och där kommer 3-2! Vad händer? Och det är väl Carl Persson med ett hattrick! Vad gör Modo? Men åker all... Oj. Alla byter! Brickley. Han med sig rundblad på blå. Ingen offside. Hålls på rätt sida. Brickley med skottläget tar det också. Och det är bara inte långt borta. 20 sekunder kvar nu. Malmö får tag i pucken. Olas Mattsson. Vänder igen, reser sig, tar 3 poäng härifrån. Det är imponerande sättet man reser sig igen på det sättet man gör. Och...